Vi bygger två stycken nya färglägen, färgläge 11 och 12 åt Trelleborgshamn. Projektet innefattar bland annat en 700 meter spont och krönbalk. Vi bygger även två stycken linkspann och en större sidoramp i stål. De är tillhörande betong- och grundläggningsarbeten. Det är även en muddringsentreprenad på cirka 130 000 kubik. Muddermassorna använder vi för att fylla nytt land. Det tillhör även en terminalyta på cirka 85 000 kvadrat som vi hårdgör och asfalterar. Dels är det ett stort projekt och väldigt många aktörer som ska samordnas, så det är en stor utmaning i sig, men väldigt roligt. Och sen får man ju vara med och bygga nytt land, helt enkelt. En av de största utmaningarna är ju den korta tidsramen för projektet. Vi har ju tyvärr bara en sommar under projekttiden för att torka och stabilisera alla de här muddermassorna vi tar upp för att bygga nytt land. Ja, trots den korta projekttiden så följer vi just nu vår tidplan. En av de sista momenten är att montera ramparna som kommer i november innan det är dags för slutbesiktning vid årsskiftet.